hälsar er välkomna till dagens presskonferens efter dagens match. Och vi brukar göra gästerna i en Tack så mycket. Ja, det var en svängig match. Såklart nöjd med att vi lyckas få de tre poängen till sist. Tyckte att vår första halvvecka inte speciellt bra. Vi får kontakt tack vare Englunds inhopp där han nästan egentligen en slumpboll. Nosa upp den och ge oss energi i pausen, och vi behövde nog det målet faktiskt, för det kändes att vi var lite nere där i tag. Provade ju en 3-5-2 uppställning som inte gjorde att vi fick något speciellt bra anfallsspel. I och med att vi kom tidigt med 0-2 underläge och Varberg styrde spelet där, så fick vi gå över till 4-4-2 för att få lite spets i offensiv. Andra halvlek är ju riktigt bra på vår sida offensivt sett. Defensivt så har vi lite problem fortfarande. Men det är klart att vinner man med 5-3 så kan man inte vara annat än nöjd som spelare. Effektiviteten kan jag säga att bägge lagen var väldigt bra idag. Vårt andra mål är ett fantastiskt fint spel. Och jag känner väl rent moral så att det lyfter oss lite och ger oss lite energi. Kul att Englund fick göra 3 mål, kom in på det sättet. Och han är en energispelare, men fick göra 3 mål också. Svängig match, svåranalyserad känner jag, men jag ser glad att lyckas få de 3 poängen i och med att Varberg är starkare på sin hemmaplan. Och det är inte många lag som vinner här. Yes, grattis till Falkenberg, en fantastisk tillställning ute med 8 mål. Jag tror att publiken är väldigt nöjd med. Och många offensiva fina anfall. Och vår första går jättebra. Vi skapar klara chanser. 2-0-ledning tycker jag speglar matchen ganska bra i första. Borde vi ha hållit fram till halvlek. Vi släpper in en kontringssituation egentligen från ingenstans. Så kommer 2-1-målet. Ut till andra halvlek tycker jag vi startar väldigt bra igen. Pressar dem rejält från start. 10-15 minuter när vi är på deras Falkenbergsplan hela tiden. Men ett jättefint 2-2-mål från dem. Första gången kommer upp i andra halvleken. Gör att det blir en helt jämn match sista halvtimmen. Det är svängning fram och tillbaka. Vi skapar chanser tycker jag hela matchen. På olika sätt. Det är som är lite längre bollar ibland. Det är som är en bra passningsspel igenom dem också. Och tunga på fasta situationer. Vi var bra på många sätt offensivt framåt i banan. Defensivt tycker jag att vi gör ett par individuella misstag idag. Vi tappar boll på fel ställen. Vi är inte rejäla nog i duellerna kring eget mål. Avslutmål står att de har 6. Falkenberg gör 5 mål. Det är osannolikt. Men det är bra. Det var en rolig match. Det var mycket chanser åt bägge håll. Vi kunde ha gjort ytterligare mål egentligen. Men vi måste vara rejäla i båda riktningarna med Varbergsborgs. Framåt var det kanonbra. Bakåt var vi inte tillräckligt tuffa i duellspelet när eget mål. Vi bjöd på en bolltapp som de straffade oss hårt för. Man visar också klassen som säger, med bra Englund som kommer in som nästan tycker att vänder matchen med sina 3 mål till deras fördel och kommer in med lite ny energi till. Vi gör snygga mål också, så att det är inte mycket att säga om. Men 3-3 när vi har det tycker jag att vi får inte tappa bollen återigen då innan mitt på planen då får kontra mot oss och slå in målen straffar återigen utan markering när eget mål kommer 4-3. Och i det läget skulle vi varit lite mer försiktiga och kanske inte kört på så mycket framåt. Men vi ville vinna det här, vi gav allt för det och spelaren gav allt i 90 minuter. Men Falkenberg var effektiva än vi var, så att, därför vinner vi. Tack. Frågor? Ja, hur mycket det är reduceringsmålet precis innan paus, då är det egentligen till båda. Hur mycket betyder det för respektive er? Ja, det var som jag sa, för vår del så gav det oss energi. Vi kände att vi inte gjorde en speciellt bra första halvlek när vi fick en slumpmål som gjorde att vi fick kontakt med Varberg. Och det är klart att det är alltid lätt att starta upp andra halvlek när man bara är ett mål bakom. Och vi skulle ut och jaga ett mål till början. Mm. Så att det var otroligt viktigt på. Jag tycker inte det påverkar så mycket mer än att vi fick bara bita upp. Vi gjorde en bra första 10-15 i andra halvlek från våra sida innan. Det första fina anfallet på Falkenberg kom i andra halvlek, det är 2-2 innan dess. Så tycker jag vi pressade dem rejält. Så att vi fortsätter spela en bra fotboll framåt. Så att, jag tror inte det var så avgörande såklart att det gav en kontakt ändå i den här. Och man vet att det är någon slumpchans bara. Så är det match. Vad hände med Bösen? Var det bristning eller? Ja, han hade faktiskt sa lite innan matchen startade att han hade problem med baksidan. Sen så fick han en del, så vi får undersöka lite närmare. Mm.
Mm. Det kan mycket väl vara en brist. Det såg så ut så. Blev ganska bra lite. Ja, det blev bra med tanke på hans första insats, första prestation. Första målet var ju mindre bra. Annars är han en stabil spelare. Så den beslutsfattning vi hade många gånger var en defensiv beslutsfattning som inte var tillräckligt bra. Där vi gav Wahlberg två frilägen på hemmaspel egentligen. Hampus gör också en avgörande räddning när David nickar hem där. Där Wahlberg kan komma i front och sätta sig på matchen igen. Så det var en viktig räddning han gjorde. Men det blev ett bra byte, absolut. Englund tog det här på rätt sätt. Det var en taktisk grej som gjorde att han hamnade utanför laget. Han gjorde en bra insats mot Dalkurd. Mm. Så det var en taktisk grej. Vi skulle ändra lite formation som gjorde att han hamnade utanför. Men han tog det på rätt sätt och visade att han vill in i startelvan. Och det är klart med tre mål så är han svår att hålla utanför. På vilken position får han spela? Vad som helst. Vi får se. Han kanske ska vara anfallet. Inga fler frågor? Då tackar vi för idag.